I veckans Sparpodden pratar vi bland annat om det här. Det här var Småland och Gnosjö i sin bästa dagar. Hade det kunnat sluta med någonting annat än tårar? Nej. Det blir så att säga dubbelfel på aktiemarknaden och det det vi ser nu. slå börsindex över riktigt lång tid sägs vara snudd på omöjligt. Men veckans gäst har just gjort det i decennier. Han driver ett investmentbolag, är en jätte inom börsvärlden. Jag hälsar dig, Ulf Hedlund, varmt välkommen hit, vd för Svålder. Tack så mycket. Kan man säga att du har slagit börsen över lång tid? Det är inte jag, men det är, vi är ett antal personer som har jobbat med det här och vi har jobbat ganska länge ihop. Vi har jobbat i princip ihop någonstans, närmare 30 år ihop, de flesta av oss. Så att, vi är en liten organisation. Vi har hittat former för att placera i. Vi tycker att svenska bolag, framför allt de som är lite halvstora, och då pratar vi inte om cykelhandlare på hörnet eller något annat, utan det är ju faktiskt många gånger industribolag med företagsledningar som kommer från större bolag som har med sig med en erfarenhet som är med och utvecklar bolagen tycker att det är mindre politik i de stora bolagen. Det finns mycket att göra och vi har också då haft en möjlighet ofta, att hitta bolag som har tagit de första stegen, kanske ute i Europa eller globalt. Och sen så sen Genom att man har då kunnat utnyttja börsen så har man också möjligheten att utnyttja en stark position någonstans på en marknad, ofta Norden, som har gått ut över världen. Och det har vi försökt att följa, och eh, hittills har det gått, gått bra. och eh, Vi ska väl vara nöjda så här långt. Om man kikar på er portfölj, så är alla bolag listade. Oh. Och det man brukar, Vissa liksom, investeringsbolag har ju haft det som en edge mot marknaden. Att De har gått in i onoterat, för där är det en miljö som kanske är lättare att hitta bra bolag. och så. Men du har ändå valt den här vägen att bara köra börslistat. Ja, i princip. Vi har ju hållit på i snart 30 år. Och Det är klart att under de här 30 åren så har den här frågan också rests. Onoterade bolag. och vad jag kan säga om det, det är att det är lite grann av börskonjunktur kring det. hela. Att ibland är det väldigt populärt, och ibland är det inte alls. Ofta, när det börjar bli väldigt populärt med onoterat eftersom man då i några fall har tjänat bra med pengar på det Det är ofta en signal på att börsen är ganska högt värderad. Idag att notera Bolag som, inte, som är i privat ägo är, är mer eller mindre omöjligt om inte bolagen är väldigt, väldigt välskötta. Och, och någonstans att hävda att onoterade bolag inte alls påverkas av konjunktur och börs och priser och kapitalmarknad. Det är humbug. Så att, vi har väl då tyckt i det, i det sammanhanget att över tid så finns det alltid så pass många intressanta investeringsalternativ på den, i den publika marknaden. Bara vi definierar inom vilket område vi är och det är ju då huvudsakligen under 20 miljarder i börsvärde. Och där finns det ungefär 200 bolag om vi tittar på börsens huvudlista, det vi kan placera i. Och Kan vi då välja ut de som vi över tid tycker är de kanske 20 bästa, då ska vi skapa värde. Men Har det varit någon gång där du känt att det är någonting utanför de här 200 som du tycker är jättespännande? Ja, men vi, har, vi, har, vi har historiskt haft tre stycken investeringar i onoterade bolag. Ett har gått jättebra, ett har gått sådär och ett har gått direkt dåligt. Så att, eh, Och det som har gått direkt dåligt det kommer ju aldrig till börsen. Eh, så att, och det där mittemellan, det såldes på andra sidan och det tredje kom till börsen. Så att, och det tror jag speglar lite grann av onoterade innehav. Så att vi, har, vi har haft fingret uppe ibland och känt hur vinden blåser men vi har ju någonstans tycker jag att man har lärt sig över de här åren att hålla fast vid den strategi som man är van att jobba vid. Och Försök hålla dig där. Det kommer alltid mängder av impulser att man ska ge sig ut på lite andra områden. Men i långa loppet brukar inte det bli så bra. Och Med tanke på att ni har en strategi ni håller er vid, det är en väldigt Tung börs i år, och det är många faktorer som reellt påverkar i eh, av el, inflation och räntehöjningar och en massa annat som ger en tuff cocktail. Finns det något du känner har liksom varit extra oroande i år för era placeringar? Ja, om vi börjar och konstaterar lite grann att Aktiers värde skapas i huvudsak av framtida vinstförväntningar och avkastningskrav. Och i praktiken alltså, vad är det för långsiktigt ränteläge vi har? Och de två faktorerna har ju nu då pekat i fel riktning. Inte så ofta de gör, men när vi har ett kraftigt ökade ränteläge och vi har en orostecken kring konjunkturen, då är det det blir så att säga dubbelfel på aktiemarknaden och det vi ser nu eh, och har sett egentligen sedan årsskiftet. Lite tendens i december i fjol, men det är framför egentligen från januari och det är före Rysslands invasion i Ukraina. Eh, det är klart att Som medborgare och människa så känner man ju kanske den största oron för vad som händer utifrån Rysslands aggression. Eh, kapitalmarknaden och aktiemarknaderna tenderar ju då snarare att vara lite mer cyniska. Så länge det inte drabbar mig, så är det inte så farligt. Utan då är det mer de där faktorerna. Hur påverkas den långsiktiga ränteutvecklingen och hur påverkas långsiktiga vinstutvecklingen? De bitarna som vi någonstans behöver fundera på kring, kring många av bolagen. Men i en sämre ekonomi så är det ju väldigt svårt att tjäna pengar och framförallt allt vinst vinsttillväxt. Men att det kanske viktigaste i de sammanhangen det är ändå att veta att det finns en erfaren företagsledning att det finns en viss grad av stabilitet i verksamheten och att man har ordning på både bolag och finanser. Och att, så att man inte har ett väldigt stort behov av att hela tiden finansiera sig via nya pengar i aktiemarknaden. Och klart att Har vi då 20 bolag i portföljen, så är det inte 20 bolag som passar in exakt på det här. Men våra största bolag menar jag i portföljen de passar det här väldigt väl in i. Så att jag känner en, som helhet, ganska liten oro, trots allt. Du nämnde ju lite grann att det finns ju vissa bolag som hela tiden behöver få in nya pengar för att fortsätta. Ja. Det finns ju flera såna bolag, eh, speciellt när börsen var som hetast mm. men had, som inte gör vinst. Mm. Hade du kunnat sluta med någonting annat än tårar? Nej, men det gick inte att säga 2021. Jag vet att det är ett antal investmentbanker som påtalar det här för att nu får ni väl ändå ge er vad ni, vad ni placerar ut här. Men det är klart att för dem, så varje introduktion så tjänar man väl någonstans mellan 5 och 20 miljoner. Och det är klart att i det läget när börsen då via First Nof tog in precis allting som egentligen fanns. Det är klart att det dök upp väldigt många alternativ. Och det, det gjorde ju då någonstans, för Det har vi sett förut när vi har haft en, en väldigt stor emissionsverksamhet att det här blir ett problem. Sen finns det ju då de kanske mest extrema fallen då när du har i bolag av typen Klarna, en massa bolag i USA, etc. som är jättestora och har en affärsmodell de bygger upp där man egentligen inte tjänar pengar. Och som du säger, tårar, ja, det blir det. Och Tyvärr så, så riskerar ju det här lite grann som, ska vi säga, som konkurser ibland gör, att det drabbar också oskyldiga. Och jag tycker inte att en hel del av de här bolagen som aldrig har tjänat pengar och som har kommit till börsen och fått höga värderingar. Jag tycker egentligen inte kanske alltid är så synd om dem. Men jag kan tycka synd om anställda och jag kan framför allt tycka synd om andra delar av aktiemarknaden som, in, som tappar ägare i det här läget när man måste finansiera förluster genom att exempelvis sälja av i andra typer av bolag. Så att idag är det självklart, men det var långt ifrån självklart för ett och, och nästan två år sedan. Och Då vill jag ju liksom gå in på för Du har ju ett antal bolag i er portfölj nu. och Lönsamheten där är ju det alla fokuserar på nu, för nu är det lönsamhet som gäller. Mm. Hur ser du på lönsamhet generellt nu? Är det så att vi har kommit från peak earnings? som man säger, Att det var topplönsamhet, att det ska ner nu, det ska flisas på marginalen? eller hur tänker du? Ja, men vi har ju... Det ju, syns ju... Så sent som idag så har ju Konjunkturbarometern redovisat som ju pekar neråt. Och det har den gjort ett tag. Sen har ju väldigt många företag ändå haft en ganska bra orderstock. Och det har hjälpt till i, i det här. Så Det är väl egentligen nu man börjar se i flera bolag att det är lite tuffare tider. Så att... Peak earnings kanske inte, men peak eh, margins kanske vi ska säga. för Rörelsemarginalerna i ett, sånt här, i ett sånt här läge tenderar ju att få det betydligt tuffare om man inte kan öka tillväxten. Eh, det blir inte längre att man får vinster av att eh, lagren är ganska lågt värderad i en inflationsekonomi, eh, eh, med mera. Så att, eh, Ja, vi är på väg in i ett jobbigare konjunkturläge. Svar, svar ja. Och när man tittar på konjunkturen, så... Visst, då, då är det tufft att vara fullinvesterad. Och det gått ner där och så. Men det kan ju också innefatta möjligheter. Bolag som kanske varit för dyra kan ju komma ner i värdering. Har det varit någonting du haft i andra vågskålen, där du känt att... Oj! Det här, de här bolagen, snart börjar de bli intressanta även för mig. Ja, definitivt. Vi har ju så sent som idag på morgonen flaggat upp i Troax igen. Vi har tidigare flaggat ner i Troax. så att Det är ett exempel på ett bolag som vi upplevde att under 2021 blev väldigt, väldigt dyrt. Och nu då när det har fallit med mer än 50 från toppnivåerna då tycker vi att bolaget börjar bli billigt. Så att, ja, det finns den typen av bolag där vi, vi tydligt ser eh, de, eh, de, de förändringarna. Eh, sen är det väl också att eh, vissa bolags... Större aktiepositioner i vissa bolag de finns inte alltid ute på marknaden. Men i ett läge där vi då fått nu då att vi börjar se ganska betydande inlösen i olika fonder. Det är klart att vi då har en möjlighet att kanske snappa upp vissa utav de här eh, posterna som kan komma ut i marknaden. Och vi har ju då som alla investmentbolag har ju inte samma problematik som vad fonder har. där om... Eh, andelsägarna vill ha sina pengar, då måste aktie, deras förval, eller fondförvaltarna se till att sälja aktier för att skapa likviditet så att man kan få de pengarna. I vårt fall, om någon vill gå ut, då måste man ju sälja Svolder-aktien och då drabbar man inte bolaget. Och därmed så har vi in, inte den problematiken och vi kan då också vara en långsiktigare ägare. Och på tal om... Ja, men, vi pratar precis om att köpa och sälja. Så har du, fått lite, jag ska säga, du har fått jättemycket tittarfrågor. Ja. Jättekul att ni skickar in dem. Fortsätt. En hel del också hejarop. Men då hade vi en fråga om att ni hade investerat i Freja. Mm. Id bolag. Som Här är en Fråga från Gunnar Invest. Svalda gjorde i början av förra året sig av med Freja EID. id vilket hittills har varit en klok affär. Men vad var det som fick dem att kliva av? Jag skulle säga att det var ett par skäl. Vi, vi, vanligen så investerar vi inte i bolag som finns på First North. Det här var ett undantag. Vi har haft några andra, där vi ändå har tyckt att det har funnits en, en sund idé. För att Freja i i säger att vi behöver på olika sätt legitimera oss när vi hanterar olika saker på nätet. Det känns egentligen som en väldigt sund affärsidé, och det var den vi byggde det på. Men vad det väl också visade på det är att, att få in lönsamhet i affärerna. Det är ett problem, och vi upplevde nog det att bolaget var lite för fokuserade på att skapa den där möjliga tillväxten och för lite på att man faktiskt också behövde tjäna pengar. Om och, och man då tror att man har att aktieägarna är någon typ av bankomat, så som det är, har varit hos, jag ska inte säga Freja eID, utan väldigt många andra bolag inom ny teknik ja, då blir det besvärligt. Och vi var med i ett antal situationer och, och stödde dem Man konstaterade då, i ett läge när helt plötsligt aktiemarknaden ville ha de här aktierna att då valde vi att släppa det. Så att, det var väl egentligen skälen till det. att vi tyckte att, eller Vi såg framför oss att det här är ett litet bolag. Vi behöver koncentrera oss, men det är också ett bolag som kommer att behöva ganska mycket mer pengar framåt. Um, och det så blev det ju att äh, lönsamhetsfokuset kommer att komma och då blir det tuffare. Men kan det inte, inte vara på något sätt skönt också när fokuset börjar komma på lönsamheten och man börjar känna att äh, men nu känns det mer bekant? Ja, jo, definitivt. Det är lite av den filosofi vi har och i våra värderingstankar. Med mera att Ett bolag som på något sätt aldrig tjänar pengar eller aldrig delar ut pengar till sina ägare tycker vi i praktiken inte egentligen är värt något. För att i långa loppet så måste du som aktieägare få någon form av kassaflöde på din investering. Och den kassaflödet i sig den ska du egentligen få via utdelning. För om det i övrigt fall är att du ska sälja aktierna på marknaden ja då utgår du från allt att det finns någon som är lite kanske dummare än du själv som är beredd att köpa de här aktierna för en tro på att man någonstans ska få den där utdelningen. Med det sagt, det finns en del bolag som... som ju har haft som filosofi att de inte delar ut pengar och har skapat en god tillväxt. Men i förlängningen, om de bolagen inte delar ut pengar, äh, då blir de heller inte värda. Så några av de här riktigt stora amerikanska bolagen har ju kommit över till att man betalar eller löser in aktier. Ja, det är... Det är lite kul att det är lite det som är med fotbollsklubbar som är börslistade. Att I Sverige till exempel AIK så är det så att de ägs till 51 procent av föreningen vilket gör att de har inget intresse av att någonsin dela ut. Så det blir ju i typ sådana lag. Det är lite kul att de är börslistade för de kommer ju aldrig dela ut någonsin oavsett hur mycket de tjänar. Så att, jag tycker man kan ifrågasätta om den typen av bolag ändå ska vara publika. För det är ju någonstans ändå inte... Man äger inte aktier i en idrottsförening för att tjäna pengar. Utan, nej, utan, utan det är ju då, för man på något sätt är i symbios med verksamheten. Och då tycker jag inte egentligen att man ska vara börsnoterad. Det föranleder mig till en annan del av frågan och det är har du någonsin varit i något företag, i och med att du sitter i flera styrelser och annat, där du känt att amen, för att göra något gott för samhället så kan vi avvara lite lönsamhet och köra på det här sättet? Att ja, det tycker egentligen, jag egentligen vi vågar säga att det gör vi hela tiden. Kan du ge något exempel? Eh, ja, men att, för det första så tycker jag man generellt ska säga att svenska företag har och gör fortfarande att man väldigt mycket bidrar till utvecklingen av samhället. Det är svenska företag som har byggt upp vårt välstånd. Det är inte svenska byråkrater, om vi säger så, utan det är svenska företag som har gjort det. Så att vi behöver ett företagande för framtiden. och Det är oerhört centralt. Sen så kan jag nog säga att från bolag till bolag, det här om man börjar prata om kvartalskapitalism och annat. Det känner jag egentligen inte igen. För att styrelser och eh, företagsledningar och ansvarsfulla ägare ser längre på, eh, på det här. Eh, sen blir då frågan, ska man finnas enskilda exempel? Jag, jag tycker det finns. I stort sett av alla bolag vi har någonstans i portföljen så i, ibland så dyker den där frågan ganska tydligt upp. Vad är det man ska göra? Vad är det för framtiden? Någonstans är ju så i alla typer av investeringsbeslut så blir det ju någon typ av tanke på vad ska vi tjäna de här pengarna längre fram? Däremot så tror jag inte det finns så att man har ambitioner i vissa företag att man säger att Nej, men vi, ska, vi gör det här där, och vi kommer aldrig tjäna pengar på det här men vi, det är bra för vår sponsoring eller någonting annat. Ja, det bästa fallet, och det har ju då inte vi varit inblandade i men som jag ändå tycker det är värt att nämna i det här det är faktiskt vad AstraZeneca gjorde i samband med covid-19, där man tog fram ett vaccin utan att tjäna pengar. Det var hedervärt mot mänskligheten. Men, och därför tycker jag också att det var ofint med det skit de fick ta mycket i debatten. Eftersom deras vaccin då var framställt med historiska eh, sätt att framställa vaccin var ändå förhållandevis framgångsrikt, men det var inte riktigt lika framgångsrikt som de vacciner som togs fram med en ny teknologi som man inte visste om den skulle vara framgångsrik. Där måste jag ju säga att där gjorde det bolaget fantastiskt i det fallet. Därmed inte sagt att läkemedelsbolag i övrigt alltid agerar hänsynsfullt. med mera. Men det var väl det, det egentligen. Det exemplet man nånstans kan ta där ett företag verkligen har prioriterat samhällsintresset framför den egna lönsamheten. Och Det får mig att tänka på ett innehav som ni har, till exempel Garo. Mm. Där det, hade du samhällsintresse i tankarna och så när ni gick in där? eller Hur tänker ni då? Nu, nu sitter jag i, i och styrelse, så jag ska vara lite försiktig vilka kommentarer som jag ger om bolaget, för det är bolagets ledning som ska kommentera den löpande verksamheten. Men om jag tittar på när vi gick in i bolaget, så konstaterar vi ju egentligen att det här, var, det här var Småland och Gnosjö i sin bästa dagar. Välskött bolag, vuxit organiskt och hade en, och har ska jag säga, en kombination av en snabbväxande verksamhet i form av elbilsladdare i huvudsak och en mer stabil el elproduktsida som har stabilt kassaflöde, växer väl i takt med ska vi säga, byggmarknaden, elmarknaden. och skapar därmed resurser för att den andra delen ska kunna växa ganska så snabbt och också att det finns förutsättningar för en sund balansräkning och möjlighet att dela ut pengar. Den, den kombinationen tyckte vi väldigt mycket om från första början. och Det var ju då skälet till att vi gentemot uh, Carnegie, som ju då skötte den börsintroduktionen meddelade att här vill vi vara med. Och och det var huggsexa om man var med. Och det var vi och ett annat investmentbolag som privatägt investmentbolag som fick möjligheten då att teckna 7 av aktierna i den här introduktionen. Och det fick vi då för att man någonstans upplevde då styrelsen och ägarna i, i det gamla Garo att vi var en sund ägare. Och, efter det så ökade vi på vårt innehav var som mest upp i 15 procent. Nu är vi tillbaka till runt 7,5 eller något. Alltså samma nivå som vi tecknade från första början. Eh, och eh, tycker väl också då i de sammanhangen någonstans att eh, det var kanske lite väl mycket hås kring elbilsladdare, men det är klart att ju där väldigt mycket av tillväxten sker. framöver. Och den sker kanske inte primärt i Sverige och Norge utan den sker i Storbritannien, den sker i Tyskland, den sker, kommer ske i Frankrike och i stort sett alla europeiska marknader. Och du sa att Garo såg på er som sunda investerare ja. och att det kunde vara en fördel i den här Ja. Varför tror du de såg er som en sund investerare? Vi var ju med i introduktionen i ett bolag som också ligger i Gnosjö kommun i form utav Troax som jag har nämnt tidigare i Hillerstorp. Och där var det Latour och vi som var ankarinvesterare i det bolaget. Och jag tror det pratades i Gnosjö, om det var på golfbanan eller om det var på råtare, det vet jag inte. Men jag tror det pratades. och någonstans så är det viktigt om man ska teckna i en introduktion att man också vet vad man tecknar i och har en ambition också att vara med och följa bolaget. Inte kanske alltid att till varje pris sitta med exakt det antal aktier man har i introduktionen. Men visa intresse, följa med bolagen och på ett eller annat sätt uppleva som att det är en ägare som det går att prata med. Att man har en tvåvägskommunikation till gangen för bolaget och att målet någonstans är, ja, det är att skapa värde över tid. Och det tycker vi i de här fallen är alldeles utmärkt. Just Lator som du nämner tycker jag är ett föredömligt företag hur man hanterar svenska bolag. Men investerarna har för höga förväntningar om resultat. Där ser jag ett problem under de här närmaste sex månaderna. Och du, eftersom du har nämnt nu Gnosjö Småland Två gånger hittills, Aha. och du pratar om att skapa värde över tid. Vad är det som gör att just smålänningarna är så otroligt framgångsrika? Nej, men Man tittar ju på affärer. och man jobbar utifrån den och man jobbar långsiktigt. Man har någonstans i sig att också att man är inte så svulstig och man, man lever med sitt bolag på en helt annan sätt. Det går inte i ska vi säga, i Gnosjöområdet och gå i konkurs, och sen kom, komma tillbaka. För då är du egentligen... Du har ett kryss över ditt namn. I andra delar av Sverige så känns det här som att det är normalt att bolag ibland kan gå i konkurs, och ägare och annat. Det kan du inte i Småland. Ja, framförallt inte i de här kretsarna, för man vet hur mycket det, är, det, det kostar på förtroende. Och då bolag som, och företagsledare eller ägare som säger att ja, det var nödvändigt att gå i konkurs där samtidigt som man har mycket pengar någon annanstans i koncernen. Det skapar inte förtroende. Det finns, det finns där i Småland. Sen är det nog det att... Och det kanske även kan gälla Knallebygden eller Siljansbygden eller andra företagsbygder, att man brinner för sina företag. Och det, det upplever jag att man gör, gör där. Vi har andra bolag i Småland. Vi har och Vi brukar nästan säga att New Wave är Småland idag i och med Jansson bor i Kosta. Men eh, primärt är ju inte det egentligen ett Smålandsbolag. Så att, eh, men vi har vi har mycket producerande bolag och många av dem har ju faktiskt sin bas utanför storstad. Om vi då tar New Wave som du nämnde. De är väl er största position i er portfölj? Jag tror att de har 15 procent av substansen ungefär. Någonstans där. Det... det har väl gått ändå hyfsat med den affären? Ja, det är vårt det är senaste verksamhetsår. Vår, vårt, vårt största bidrag bidragsgivare och den har bidragit ordentligt positivt till oss. Så att eh, det har varit bra. Och, eh, Varför har ja. det gått bra? jag Vi tycker ju ibland att eh, aktiemarknaden har fel, tänker fel på en del bolag. New Wave är ett. Hur tänker du? Där, där, där vi konstaterar att man någonstans tycker att det här är ett jättevarulager med t-shirts och, och, och eh, pikétröjor och det kan ju inte vara något värde i det. Eh, när, om vi tittar på hela, bolags, hela koncernen så för det första har vi ett craft som ju växer väldigt starkt över hela världen, Framförallt i olika delar av Europa. Eh, senast mycket på skor, eh, eh, är ju ett alternativ till ett Adidas eller Nike eller motsvarande. Eh, när Revolution Race fick en fantastisk värdering förstod inte vi den medan vi tyckte att Craft var mycket mer intressant i sig i sin, i vad det gäller värderingen. Det här växer stabilt, eh, eh, organiskt på allt fler marknader. Lägg på Cutron Back som varumärke framförallt i framför USA. Alla golfare känner till det. Att vi ser att USA-marknaden idag är New Wave största. En marknad som ändå mår idag bättre än konsumentmarknaderna ute i Europa. Och lägg därtill att företagsmarknaden har ju då kommit igen efter covid-19. Så att... Där är det ju då betydligt mer av olika typer av företagsevent med mera som kommer. Men framför allt så skapade ju då pandemin en möjlighet för koncernen att effektivisera. och Man är ju på marginaltal idag som man inte trodde var möjliga men som bolaget satte upp som mål. Och där är man idag. Och det, man kommunicerar ju från bolaget att det är där man ska vara och då tycker vi att värderingen, den har egentligen inte blivit så mycket högre under de här senaste två åren, trots att aktiekursen har gått fantastiskt bra. Då har jag en fråga på det som är från en tittare. Ja. Eh, Nybbe frågar New Wave Group försäljningen. Hur gick resonemanget? Var det så enkelt som bra betalt? Eh så du New Wave-försäljningen? Uh, ah, ja, NVG. Det är inte New Wave. Det är, det är Nordic Waterproofing. Oh, se där! För, se där. för att, ne, Den ena heter Neva, börskursen, ah. NVG. Eh, ja, vi sålde ju då i somras. Vi var största aktieägare i Nordic Waterproofing och vi sålde det innehavet. Och vi, har argumenterat att det var två skäl. Det ena är att vi tycker nog att en industriell ägare är en bättre huvudägare än vad Svolder är i ett industribolag. Så vi, och Det andra är att vi har, fått, vi har fått bra betalt. Och är betydligt över den börskurs som gällde i samband med det. Och det har, det har varit... Man kan väl säga, om det har varit så lätt... Nej, det är klart att det var en förhandling. Och det, vi tycker att vi har... Det har blivit bra. Vi tror att det här är bra för bolaget det har blivit bra för oss och vi tror det är bra är för köparen. Så att, sammantaget så har det, har det nog blivit bra. Om det har varit enkelt ska jag inte säga, men att det är ju lite grann typen. ändå att om vi är en stor ägare i ett bolag, så kan vi få en möjlighet att avyttra till bättre priser än som den vanliga aktieägarna har. På samma sätt som vi kan delta i, som ankarinvesterare i vissa fall. Det här gör ju att vi som investmentbolag kan vara intressanta för vanliga aktieägare. Och att eh, ha, ha gjort de här... För, ni köper, ni säljer, ni är ändå rätt någorlunda aktiva, men ändå långsiktiga. Hur mm. balanserar man den biten? Att inte pilla för mycket, men inte mm. heller vara helt passiva? Vi rör portföljen mindre idag än vad vi gjorde för ett antal år sedan. Och det gör vi dels för att vi är mer koncentrerad portfölj i ett segment som inte är så omsättningsbart ibland på börsen. Det gör att oftast om vi säljer hela positioner så är det någon form av liknande budsituation eller att vi har väldigt stor efterfrågan där ute och då successivt kanske vi kliver av. Eh, tittar man på siffrorna så har vi väl en omsättningshastighet. Att, eh, vart femte år har vi bytt portföljen och det är ändå inte så jättemycket. Men det där är en avvägning som inte alltid är given för att Vi värderar ju våra bolag hela tiden på ett eller annat sätt och tittar på vad tycker vi om om värdena. Och exakt vad, vad, vad det är, det tänker jag inte gå på här. Men det, det gör ju någonstans att vi också konstaterar att en del bolag är dyra och en del är billiga. En del av de som är billiga kan vara en turnaround-situation som är mer osäker, och en del av de det dyra bolagen Ja, många gånger det bra bolaget är bättre än sina siffror. Och omvänt. Så att det, där, det där är alltid en avvägningsfråga ska jag säga, från bolag till bolag. Men någonstans så ska vi ändå falla tillbaka på vad är det för värde som varje bolag har och ha det med oss på ett eller annat sätt. och Kanske reducera, kanske inte gå helt ur. Troax tycker jag är ett utmärkt sådant exempel. och eh, Även på hur vi då har <coughs> hanterat Gar och att eh, Vi är beredda att göra de där, ska vi kalla det för, kalibrering. Utan att vi kanske säljer hela innehav. Men om jag sätter det på sin spets kring kalibrering. Säg att New Wave går fantastiskt. Det, du tycker att det ser ut som en fantastisk värdering. Men de sväller upp till säg, 40 av er portfölj. Mm. Kommer du, fastän du ser goda möjligheter för mm. tillväxt och vinst, och så vidare, kategoriskt ändå sälja av? Då ska jag väl säga att det finns två saker som vi ställer upp. Vi har ju då inte samma eh, regelverk så som eh, fondbolagen som måste rapportera till Finansinspektionen och tala om att det är viss, vissa procentsatser och annat. Vi har bara att tänka på våra aktieägare. Då, eh, då har vi ställt upp en Eh, ska vi säga, två riktlinjer. Det ena är att vi tycker i normalfallet inte att ett innehav ska vara större än 15 av portföljen. I vart fall inte över 20. Det har varit några enskilda situationer. Historiskt har man har varit en sådan. Vi ägde ungefär en tredjedel av portföljen. För att, då tappar man lite grann av den här diversifieringen som ändå är värdefull i ett investmentbolag. Den andra biten är vi också säger att vi brukar normalt sett inte äga mer än 15 procent utav kapitalet i bolagen. Därför att då blir vi för stor ägare. Men i vart fall inte över 20 procent. Där är vi någonstans med ett dragspel. Vi hade 16 procent drygt i Nordic Waterproofing. Det var på gränsen till mycket. Vi har några innehav där vi ligger strax över 15 procent. Men det, de, de bitarna har vi med oss någonstans där. Samtidigt så är det ju då inte att vi behöver agera så att helt plötsligt så eh, skulle New Wave-innehavet vara 15,02 procent så börjar vi sälja. Det kommer vi aldrig att göra och kanske inte heller om vi kommer på 20,02 om vi tycker att, att eh, bolaget är, är så värt. Men det, det är klart att någonstans måste vi tänka på diversifieringstankarna och vi får inte. Bli, vi ska inte vara huvudägare i normalfallet i bolagen. Och nu kommer jag ge dig en lite tuffare fråga. Och den kommer från Ture som undrar. Hur kommer det sig att ni har fem anställda men högst förvaltningsavgift i sektorn? <coughs> vi har inte särskilt höga förvaltningskostnader. vi, har... vi får en ballpark? Vart, <coughs> vi, kan, vi kan säga att i, i dagsläget så, så, så har vi väl förvaltningskostnader på ungefär en halv procent. Det ska vi ställa i relation till fondbolagens, betydligt högre. Däremot har vi högre än Investor och lator och några ut, ut, ut av dem. Och det beror delvis på att <coughs> de har Också en del kostnader som ligger i portföljbolagen. Men vi är, vi är inte lika stora. Vi är... Vi har ett... Eh, på balansdagen så hade vi ett förvaltningskapital på strax under 6 miljarder. Och det, det är klart att det är lite skillnad mot, mot, mot Investor och, och, och de bolagen. Så att Vi kan säga då att vi i normalfallet... eller Vi ligger i en löpande drift för att köra ett börsbolag som vi säger är 18–20 miljoner. Och Det är inte mycket för jämfört med många listade bolag. Sen har vi en komponent som heter rörlig ersättning. Och den bygger då på att vi över löpande treårsperioder kan skapa ett mervärde i förhållande till det som index som vi mäter oss med, som är Carnegies småbolagsindex. Och det kan alla se att det här har vi överträffat med råge under, under långa perioder. Då så, <här> finns det ett tak som säger att maximalt en årslönesumma kan då distribueras till eh, personalen och då får vi upp skyldigheten att de pengarna ska vi investera i svolderaktier och hålla i minst tre år. så att det, Den komponenten finns då med i vår förvaltningskostnad. Men det bygger ju då på att vi har skapat det där mervärdet det var 11 procentenheter senaste året, var över 40 procent året dessförinnan. Så att jag har inget dåligt samvete för hur vi har utvecklats eller att vi har en hög kostnad, för det tycker jag inte. Om, för du nämnde att ni jämför er och därifrån kommer rörelseintäkterna med Carnegie Småbolags index. Vad tycker du om när fondbolag, kanske framförallt hedgefonder, väljer ett ganska enkelt index? Typ Eh, räntemarknadens index. Ja... Det där med benchmark eller index det, kan, det finns nog många doktorsavhandlingar på, tror jag också. Vad som är enkelt och inte. Alla index, egentligen, eller alla börsindex, tar ju inte hänsyn till transaktionskostnader eller skatter eller förvaltningsavgifter etc. Så därigenom så är ju egentligen indexen från början ofta lite svåra att, att, att jämföra, jämföras med. Det är också det Carnegie småbolagsindex som vi jämför med. Är ju då det index som över tid har utvecklats starkast och svårast utifrån det perspektivet. Samtidigt så är det ju så att vi är ingen indexkramar och följer det indexspecifikt utan vi tar portfölj, motiverade portföljrisker i förhållande till det, till det här indexet. Sen så tycker väl jag någonstans att det finns skäl att fundera till hur mycket pengar kan man få ut i ska vi säga, rörlig avgift? Och hur på, under vilken tid ska det vara? Är det ettårspengar? Är viktigt där, tycker jag, att man tar det över lite längre tidsperioder så att man slipper den här problematiken av... Hur var det den 31 december, eller vilken balansdag man än har. Så att... Eh, och mest dramatiska alternativen här de ligger ju inte på börsen utan de ligger ju i riskkapitalbranschen, där man då ska ha 20 av ett resultat ofta där alla kostnader dessutom löpande förs över på investerarna och där då man har haft ett absolut avkastningskrav trots att man i praktiken kanske borde haft ett relativt. Så att där tycker jag det finns kanske mer att skapa kritiken mot än utav de aktörer som finns på aktiemarknaden. Men så tillvida så tycker jag ju att investmentbolagen är ett bra alternativ. Där försvinner inte så mycket pengar. Och när du... Eh... Du berättade lite grann att du gick in i Troax, det gjorde ju även Latour. Mm. Ehm, brukar ni <laughs> investmentbolags toppar eh, då och då pratas vid eller kika på gemensamma innehav? Eller hur, hur förhåller du dig till de andra investmentbolagen? Var och en bestämmer ju själv sina investeringar. Däremot är vi, ju, ska jag säga, goda, goda vänner. Och just Lator som du nämner, tycker jag är ett föredömligt företag. Hur man hanterar svenska bolag med en långsiktighet, en kunskap och de styrelser man sätter upp med mera. Samtidigt som man är väldigt fokuserad på att skapa värde för sina, för sina ägare. Så att, men det finns flera utav investmentbolagen som jag tycker man har, man har bra, bra kontakter med, med och ibland träffas i olika sammanhang. Men det finns ingen ska vi säga, investmentbolagslobby vilket kanske ibland man skulle behöva när man, om man om man behöver föra fram frågor mot politiker för att visa på värdet av investmentbolagen. Kanske jämfört med Fondsverige. Vi har exempelvis... Vi behöver, behöver betala full moms. Det är ju inte för man i Fondsverige. Så att, eh, det finns, det finns kanske skäl att vi på olika sätt ska prata mer. Men det viktiga någonstans det är ju då att äger vi bolaget tillsammans ja då är vi ägare ihop och då har vi ett ägaransvar. Och, eh, jag får ju en känsla av att du är väldigt engagerad och älskar börsen generellt. Eh, men vi ska väl ändå nämna att du har ju flaggat för att du kommer lämna som vd. för hur, hur, hur känns det? Eh, ja, det har ju vuxit fram lite grann. det här. Jag har ju hållit på med Svolder i snart 30 år och sa väl att det är väl en bra tidpunkt att säga att då är, är man färdig. så har jag jobbat nästan tio, ja, ungefär tio år i andra funktioner kopplat till aktiemarknaden. Så att eh, och någon gång så måste man väl också fundera på... ja, Man ska lämna festen när det är som roligast. Även om börsen inte är så rolig idag så tycker jag ju ändå att det är dags någon gång att säga att det finns andra som kan ta över det här och göra, göra det bra. Det finns en fungerande organisation. Det känns som att här kan man smita ut bakvägen utan att det kanske får så stora effekter. Eh, men det är klart att jag brinner ju för svenskt företagande och de alla kontakter som man har haft mot svenska företag. Det är det som jag tycker har varit absolut roligast i det här. Det är roligare än att titta på börsskärmen och se att kursen går si eller så. Det är någonstans en bekräftelse av att man har rätt eller fel. Så att, men det har, det har vuxit fram. jag tycker att... Det har varit fantastiskt roligt det här och någon gång måste man bestämma sig och då finns det ju börsregler som säger att vi måste informera och då har vi gjort det i somras. Och så får vi väl se när det finns någon person på plats i styrelsen som hanterar den här frågan. Och jag har sagt att jag är behjälplig om styrelsen och kommande VD vill. Och en tittarfråga på det här är, kommer ni leta Eh, internt bland eh, de som jobbar på Svolder eller kommer ni leta även talanger utifrån? Eh, man kan nog säga att båda bitarna har ju, har ju diskuterats men styrelsen har väl landat i att det är, man tittar primärt externt. Externt. Mm. Och då är jag nyfiken, i och med att vi är någonstans närmare slutet av den här intervjun. Folk är ju oroliga, men samtidigt så ser vi att det är fortsatt ändå ett intresse av månadspara och ett intresse av att eh, fortsätta dippköpa nu. Hur ser dina framtidsutsikter ut, säg sex månader framåt? Eh, tittar man historiskt så brukar ju börsnedgångar vara kanske ett och ett halvt år. Och då är vi inte där. Men, och då är vi där kanske om de där sex månaderna. Nu, samtidigt så konstaterar vi ju då också att börsen, när börsen går upp då åker man rulltrappa och när börsen går ner så är det hissen. Och det är lite grann det som vi då har sett här. Det går snabbare och snabbare och snabbare. Och därför är raset också väldigt, väldigt stort. Nu ska jag väl då säga att tillbaka till det här lite grann då, avkastningskrav, räntor och eh, framtida vinster. Vi har sett, tror jag, väldigt mycket utav anpassningen på eh, avkastningskraven och räntesidan. Det är, visserligen så kommer vi att se högre styrräntor och annat och du och jag kommer att märka det på, på bolån, och konsumentkrediter och insättning. Utan, på, på bankkonto och annat. Det, det kommer att vara högre räntor om ett år än vad det är nu. Men aktiemarknaden finns där redan. De vet det här. De har och följer de räntekurvor som centralbankerna har. Eh, så att där, där tror jag mycket man är. Sen är det också att centralbankerna har centralbankerna varit sena på höjningarna. Man är efter på kurvan. Man kommer att ha en agitation som kommer att vara ganska eh, ska vi kalla det för, aggressiv. Att man kommer att prata om att räntenivåerna ska höjas. Inflationen är ett stort problem, med mera. Helt annan argumentation än vad som var för ett år sedan därför att man måste stävja inflationen. Men på de bitarna så är det ju någonstans ändå att vi ser att ekonomierna svalnar av. Råvarupriserna är sen, ett, sen, ja, ska vi säga, sen våren, är de på väg ner. Tydligt väg ner i dollar. Sen får vi inte riktigt den effekten i Sverige som dollarn har gått som den har gått. Så att Någonstans är det nog ändå så att vi kommer att börja se vissa tecken på räntesidan och avkastningskraven i USA på att, att det finns en topp på räntesidan. Och den, är, den är viktig för börsvärderingarna. Däremot är jag ganska skeptisk till vilka resultatförväntningar som finns på bolagen. och Där så ser jag då att analytikerna och Förmodligen investerarna har för höga förväntningar om resultaten. Och Där ser jag ett problem under de här närmaste sex månaderna som eller året, eller för den delen kanske prognoserna 2024. Jag är mer orolig på resultaten då, än jag är på avkastningskravet. Men båda de faktorerna som har varit negativa för börsen under, nu under nio månader tror jag inte kommer att vara så länge till. Sen blir det frågan vilken effekt som blir starkast. Och någonstans är man riktigt långsiktig och kan spara undan pengar varför inte börja nu och fundera lite grann för framtiden och köpa lite successivt? Men en riktig uppåtgående börstrend kanske är där om sex månader. Och det som Du ändå pratade om Riksbanken. Hur tycker du de har skött de senaste åren, då- när det varit stökigt på marknaden? Nu. Jag tror inte det har varit lätt att vara centralbanksföreträdare, framförallt inte i Sverige. Eftersom Sverige är ett litet land, liten valuta. Vi är väldigt avhängiga av vad som händer på de stora centralbankerna. Och Då blir det lite grann att man tvingas följa John. Riksbanken har ofta varit ute och pratat om problem på, på svensk bostadsmarknad. Och och pratat om säga, tillgångsinflation med mera. Och Då har Finansinspektionen väl gjort sitt och politikerna pratat sitt. Men i stora hela så har det inte hänt så där jättemycket. Sen har det också varit ett antal olika kriser. Och det, inte minst under pandemin. då det tror jag är centralt, är att, Riksbanken gjorde helt rätt som, som backade upp det. och ett antal andra kriser så har man backat upp rätt. Men det är klart att i ett läge att prata om minusräntor och nollräntor med mera... Det var nog att ta i svängarna för mycket för det skapar fel fokus på investeringar när olika företrädare för banker ringer runt och talar om att... Men du har... 200 000 på ett konto här, det ska vi köpa fonder för istället. Och, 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 så att sparandet har blivit i det närmaste negativt och det är en fara i samhället. Där borde man kanske ha gjort mer ihop med bankerna för att se till att det alltid ändå har funnits någon form av sparränta. Sen kan det väl finnas frågetecken lite kring valutahantering och några av de bitarna. Det kan, det kan det säkert finnas. Men jag tillhör inte de som är, väl, är kritiska mot Riksbanken. Nej, det är jag inte. Och egentligen så har vi dragit över tiden, men jag kan inte låta bli för jag vill verkligen ställa den här frågan. Mm. Du pratar om Sverige, liten valuta. Dollarn har gått stark. Mm. Svenska kronan har inte gjort det mot de flesta valutor. Hur... Kan det här vara bra, eller är det här dåligt? Eller... Det är som, som vanligt när man ska svara på frågor att det är å ena sidan och å andra sidan. För Det hänger på om du är beroen, hur du är beroende av utlandet. Svensk exportindustri mår bra av det hela. Importerande industri mår dåligt. Vi importerar också inflation. Så att det beror på lite grann vad man håller på med så att, Sen är det väl alltid en viss problematik med en liten valuta att du får de här kraftiga fluktuationerna. Fördelen är att det ändå är någon typ av ventil. Utav, om det är någonting i ekonomierna som inte fungerar, att då anpassa sig i valutan. Men vi har ju traditionellt i Sverige en ganska svag valuta. och Det gör ju då också att hur vi resonerar kring det blir ju då att... Gärna exporterande företag framför importerande företag. Men det finns alternativ där också. Uh, Ulf, du har uh, ditt engagemang för börsen smittar av. Det är så otroligt kul att höra dig berätta om uh, dina insikter, och uh, åsikter och tankar. Um, stort tack för att du tog dig tiden att komma hit till Sparpodden. och Lycka till! Tack. Och vi spar på den här tillbaka nästa vecka på onsdag. Missa inte det. På återseende. Tyckte ni om detta? Glöm inte att ge oss en tumme upp och prenumerera. Och Dessutom, vill du se mer, så har vi fler videor här borta. Klicka.